Ja, ni. Ja, det är det. Då är vi äntligen här, grabbar. Äntligen! Ser ni allihopa där hemma? Yo! The Foo här. The Foo Conspiracy heter vi numera. The Foo Conspiracy, ja, men fan. We in the building. We in the building. Okej, så vi ska med på Metro och fråga mig. Och besvara alla era galna frågor som ni har skickat in. Och vi har den här till våran hjälp. Om vi får panik och blir fett rädda så kommer vi dra i den. Men förhoppningsvis så kommer vi klara det. Vi får bara dra den en gång. Och det gäller alla, så inte en gång var. Och du heter... Men det är jag som bestämmer, så liksom det är så här. Vad heter du? Och du heter... Oscar, tror jag. Oscar, hej. Tjena. Jag heter också Oscar, men ni får kalla mig Fogge. Och jag heter Omar, Dora. Och Felix heter jag, tjena. Och här har vi det. Tjena. Yes. Yes. Ska vi köra? Då. Varsågod, ställa era frågor. Ja, det är frågor. Låt dem rulla in, va? Låt dem rulla. Okej, den första är från Linda. Okej, så det första ni tänker på när ni ser en tjej, alltså till exempel ögon, kläder och så vidare. Mm. Vad tror ni, grabbar? Jag har ju faktiskt ett svar på det. Om man då ska verkligen sikta in på utseende då, eftersom hon frågar om det. Så kollar jag på läpparna. Jag har läppfetisch, så att... Du har läppfetisch alltså? Ja, så att det är läpparna. Nej, men läpparna, fan. Okay. Det är det jag kollar på. Jag kollar nog på ögon faktiskt. Jag gillar så här fina diamantögon som är charmiga, som så här. Speglar personligheten. Jag tror jag kollar på håret. Jo. Oh. Schysst. För ibland liksom är det bakifrån och då ser man ju så här, det är det mest håret man ser. Men håret, ja. Va? Nej, jag ska inte gå in på det där håret. Jag gillar... det får man se det, men om det inte är alltså, karaktären som går efter, så gillar jag ögon också. Jag fastnar jättemycket för ögon. Men om de står med ryggen åt dig, hur skulle du kunna se ögonen ändå? Jag gör såhär, jag knackar på axeln och bara... Tjena! Ja, nej, men så... Nästa fråga. Kör. Vi går vidare. All right. Vem... Selfie-kungen. Jävla passande namn. Okej, selfie-kungen frågar. Vem tar flest selfies om dagen? Oscar och Mark. Vet du, jag har inte tagit en selfie. Jag kan säga såhär, det är inte Felix, han har inte rört på sin... Du har inte ens en frontkamera. Han kör den här när man måste vrida på. Oscar Omar. Ja, jag tar inte selfies nu för tiden. Jo, men du tar bilder på dig själv bara allmänt liksom. Ja. Snapchat. Ja. Okej. Okay. Yes, Oscar Omar. Narcissisterna. Ja, precis. Narcissist. Nästa fråga då. Oj, den är den här. Michan frågar. Berätta något om personen till vänster och mer som ingen vet. Det finns många såna grejer. Du börjar. Ja, jag berättar ditåt. Okej. Och du ska berätta om Ogge. Okay. Okay. Men och så ska du berätta du om mig. Ja, du berättar om... Om du vill. Ja, bra. Så jag börjar då. Om Umma. Han kom till Sverige när man nej, men som något som ingen vet om han. Att han... Vad ska jag säga om det? Jag sitter... Fan, det här är så svåra frågor, jag måste tänka. Ja. Vi har en hel timme på oss. Men något som man inte vet om Omar är att han... Nu kommer jag på någonting, men jag vet inte om folk vet. Ska inte. Alltid... fast det här är ganska dåligt, man ska alltid liksom hitta någonting negativt i allt. Det är alltid någonting där som såhär, alltid käkar man något gott, ja det var gott, men fast när, det var något såhär lite, man bara som, det är alltid något sånt där. Alla kanske inte vet om det, men ja. Eller folk skulle inte veta som du ska. Jag vet inte om det här är något bra eller inte, men jag kommer verkligen inte på något annat, okay? Så jag får säga att ni vet inte att han försöker börja odla skägg. Hörru, jag... Men det ser jag. Han gör det för att han ska se gammal ut. Nej, men han vill liksom bli mer manlig, så att han har börjat säga jag här. Sitt här. Hörru, spola inte min grej. Det är egentligen jag och Felix som liksom börjar odla lite skägg. Ja, nej. Men det är... Vi jobbar på det. Fan, jag måste säga till grej om Omar. Sorry. Jag måste säga det. Men när man, alltså det spelar ingen roll i vilket moment du vill ha en high five. Men alltså det kan vara när du har säljt ut Globen. När du kör inför 100 000 pers, kommer av scen. Och du lägger en high five. Och han gör så här.
Och man bara, ja, det är så, alltså, då vill man då, alltså, då ringer man ju någon som ska nackskotta. det är verkligen. Okej, okay, och Oscar. Oscar har tics som han får när han blir nervös. Så fort han blir lite nervös eller någonting, då hans ögon flippar totalt, alltså. Nu går så här, nu går så här. Oscars ögon. Och när jag blir trött. Och när jag blir trött. Och allmänt bara på många bilder. Och så är dina typ ögon, dina ögon kan liksom gå så här. Typ. Och när du inte fattar någonting, om du bara sitter där och bara, va? Va? Då fattar man också att han inte lyssnar. Nu. Då fattar man också att han inte lyssnar, för han sitter så här. Mm. Man bara, hallå, hallå. Och så blir du rödsprängd i ögonen som att du rök weed. Så det är också mycket trött. Så ögonen ligger mycket i. Yes. Ja, shit. Och vad mina ögon, jag vet inte. Nej, men jag tänkte dra den här muschen, alltså, faktiskt. Okay. Jag vet inte om det är många som sett det. När man ser Felix här, då tänker man så här. Då ser man först muschen, sen ser man Felix. Man känner en wandaman. Nej. Det kommer efter det här okay. Gulliga, fina Felix, liksom. Som är lite så här, han är snygg också. Yes. Men liksom så här. Då ser han, då sitter det en sån här moppe-mörse där. Som liksom är jävligt lång. Vadå moppe? Och det kan hända att den målas i ibland också. När man ska extra tydligt. Så han har liksom en... Alltså, träffar ni honom så ber jag få känna på den. Den är väldigt skön. Nice. Eller? Ja. Tack, Oscar. Ja, nästa fråga. Nästa fråga. Fjärde frågan. Absolut. Josefin från Götlaborg. Välkommen till programmet. Vad har ni för färg på era underkläder just nu? Sponsored by Colin Klein. Vitt. Jag har faktiskt en flagga på mina klänningar. Och vad är det för flagga då? Jag vet inte visa mig märken, för jag har kommit. Nej. Hör du, du Calvin? Nej. Jag har alltid Calvin Klein. Hör du heller? Jag har alltid Calvin Klein, men nu har ingen av oss det. Nej. Jag har ett par gulgrön, svartrandiga. Jag har klina svarta. Matchar till allt liksom. Kul. Vänta. Vad var du då? Yes, nästa fråga. Va? Härligt, vi fick en hit. Ja. Okej. Kör då. Säg frågan. Yes, okej. Stina, hej. Om ni var tjejer för en dag, vad skulle ni då göra? Ja, jag vet vad jag skulle göra. Ja, jag vet exakt. Jag skulle kolla på mig själv jättemycket. Ja, jag skulle ta på mig själv väldigt mycket. Jag skulle sätta mig skulle... framför en spegel och bara kolla. Mm. Intressant. Alltså, jag tror att man har alltså andra känselnivåer liksom. Mm. I vissa mån. Jag skulle nog... Ja, men det är ju det vi snackar om. Jag håller med Felix och Oscar på den fronten. Sen tror jag också att man skulle gå ut på baren för att man... få gratis dricka och utnyttja den liksom hela grejen med att man får gratis dricka som tjej. Inte vi 16-åringar, vi skulle inte kunna göra det. Nej, inte ni då, men vi 18-åringar. Men så alla tjejer får alltså gratis dricka? Nej, men... Nej. Men det händer! Det händer, det händer. Men absolut så här. Och liksom, man skulle ju... Okej, okay, ärligt då, ja, man skulle ju få lite mer grejer än vad man inte har liksom, idag. Fast tvärtom på ett sätt. Ja, tvärtom, man skulle... Ja, ja, men... Man skulle få annat som man inte... Ja. Skulle man skulle ge en kille en bitchlap också. Kul. Släppa mig själv, typ så här. Alltså... Min andra kropp. Ah. Vad kul. Ja, det är kul. Det vore väl nice. Ja. Ja, men vem bygger kropp? Ja. Nästa fråga. Nästa fråga. Fråga 6. Kör på. Om ni har några så det är bara skriv. Vi drar. Nu kommer nästa fråga. Fråga till Felix. Ska jag läsa den då? Nej, det är okej. Ska jag läsa? Det är inte. Matilda frågar då dig, Felix. Är du tillsammans med någon? Är det Felix? Det kan hända. ja, jag är tillsammans med någon. Alien. Nej, men jag är tillsammans med någon faktiskt. Det är inte Oscar. Nej, det är inte Oscar. Som många tror. Oscar. Alltså, för er. Nästa fråga. Nej, men jag är tillsammans med någon. Svar jag. Ja. Fråga nästa fråga. Kärlek. Fråga 20. Okej, okay, Mickis. Undrar om det är Mickis. Mickis. Vad tror ni att ni kommer använda livlinan till? Att klättra. Tempted parkour. Parkour. Nej, men vadå? Vi kommer inte använda livlinan. Nej, precis. Det var ett goal idag. Nej, vi ska inte göra det. Du sa det precis där uppe att vi ska inte använda livlinan för vi ska försöka vara så ärliga som möjligt och liksom inte känna någon fear. Så sätt ribban där uppe så vi får se om vi kommer upp. Ja. Nästa fråga. Next question. Vill någon ha vatten förresten? Nej, det är inte. Jag ansvarar för vatten och lina nu då.
Ja, men shit. Okej, då har vi Geos. Geos, det här blir nice. Geos, eller Geos. Jag vet inte hur riktigt du har uttalat namnet. Geos. Men Geos. Jesus. Jesus kanske. Nej, det är bara Geos. Okej, genomför en twerk battle. En åt gången twerkar. Oj. Sådana här frågor har vi fått förut. Hörde jag gröna? Hörde jag gröna? Nej, twerka. Våra fans vill ofta att vi twerkar. Så ja, vi kör väl. Alltså, jag har inte fattat det här. Tycker folk det är sexigt när... Jag har inte fattat om folk tycker att vi gör det bra. Vi gör det inte. Vi vet inte fan om vi gör. Jag tror det här är mer. Det är inte så sexigt. Jag är folk som vill skratta åt oss. Jag är mest stel som jag vet inte vad. Ja, men Oskar, frågan är om det är någon som kommer vinna nu eller inte. Nej, det kommer vi inte att veta. Vi genomför en bara. Kör, Oskar. Oskar? Vi måste genomföra. Nej, men så här, nu tänker jag försöka seriöst här. Jag tänker inte liksom börja någon så här hipskri. Jag ska försöka. Ja, försök. Men vi måste mot kameran. Jag vill ju tänka... Okej då. Men vill att du ska ge dig något... Ja, ge mig ett beat, fan. Beat! Du langar. Men jag kan göra till det här. Det kan gå inte. Jag kan inte. Det blir fel, det blir ju så. Det går inte. Kom igen. Varför den musiken? Det här var inte så bra. Ge mig ett bit. Men jag är inte twerkmaster. Jag gillar... Okej. This is why I'm hot. This is why I'm hot. Twerk, jag får hem lite. This is why I'm hot. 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 I'm hot 'cause I'm fat. You ain't 'cause you're not. And this is why I'm. This is why I'm. This is why I'm hot. This is why. Woo. Yeah. You're out. Oh my. Okay. Nu vill jag faktiskt se hur det är. Arara untera gasolina. Gajadens gasolina. Arara untera. Yes. Men, jag tycker det här kan diskuteras. Ja. Nästa. Hör, du har kappa på dig. Av med kappa. Jag har lärt dig. Nej, men jag får du. Jag har lärt dig vad man ska göra. Vad ska vi... Nej, men du får ta en hel tystnad. Kör. Va? Nej, koncentrera dig bara. Vars? Ingen kicka pickles. Släken. Jag ser oss släken. I love you. Slibidish. Ja, släten Ibrahimovic. Kan jag få vatten? Ses ihop på skalan, 9 november. Kan jag få vatten? Men grejen är vem? Alltså, vi genomförde det där. Det var i alla fall grejen. Vi skulle genomföra det. Jag vet inte om vi ska säga vem som var bäst. Alltså, jag tycker alla har lite olika stilar. Liksom. Precis, men jag är stelas. Fuck. Ja, men jag... Ja, vi dansar, men just det här röra röven. Nej, men sen isolation ser jag, när man bara ska göra en grej, det är fan svårt. Ja, det är sjukt. Så de som kan det, du kan. Nästa fråga. Vi genomför det. Så fortsätt fråga. Vem? Vilken är vem vi... Vad är det? Nej, det är Oskar, jag sa Chess. Okej, yes. Fråga 9. Det är kul. Fråga 9. Jessica. Okej, Jessica undrar om våra föräldrar har köpt kondomer till oss. Någon rolig gång. Fråga. Någon gång. Ja, det är kul för de lär ju titta nu, våra föräldrar, så du får ju... Nej, men alltså, jag är väldigt så här skumt moment för mig. Jag tror inte de har köpt, jag vet inte om de har köpt, men jag bara satt så hemma en kväll liksom, så bara kom mamma och bara slängde in lite kondomer. Bara här. Och sen var det så här casual. Jag casual? Bara, nej, men okej. Okay. Jag tyckte att du borde ge det. Så du vet inte om de har köpt det. Men det var ganska länge sedan, det var typ så här 4 år sedan. Mm. Så du vet inte om hon har köpt det inte? Jag tror inte det, hon... Nej, det tror jag inte. Nej. Nej, då kanske man inte... Nej, okay. Nej, jag har faktiskt inte fått det någon gång. Fan, vad ogeneröst. Ja, faktiskt lite. Får ju ringa Hans och Helena och säga, vad fan liksom. Nej, jag har fått bistå med egna pengar på det. Jag har inte heller fått någon, men jag vet att de har sett att jag har haft kondomer hemma. Ja. Men jag har inte så här... De har ju väl sett att jag har liksom haft dem. Vi får dock väldigt mycket kondomer för fans. Ja. Ja. Inte för att det är... Jag vet inte vad de försöker förtecken. Nej, jag vet inte där. Heller. Det är lite oklart liksom. Jag har fått kondomer av min mor. Men jag har också liksom alltid haft det. Alltid gått till skolsystern och bara, jag vill ha 50 kondomer. Och så har jag lekt med dem mycket med så här, blåst upp och massa sånt där, du vet. Drar dem över benet. Ja, det är någon som har ju också gjort. Ja, han har ju... Den här bilden som... Bilden har dragit över huvudet. Nej, fy fan. Oskar blir så fattig i användning. Nej, men så... Nej, jag har också fått kondomer faktiskt. Nej, men gud. Det är bra med preventivmedel. Ja. Kör kondomer. Nästa fråga. Fråga 10. Oj, vilket namn. Nej, en värdelös jävel. Nej, men det tror vi inte, va? Nej, det är ett dåligt namn. Inte heta så. Ja, det är inte. Nej.
Okej, okay, så frågan är, kan ni säga något uppmuntrande till mig då mitt liv inte är på topp just nu? Nej, men hallå, så här. För det första, byt namn. Ja, men vad fan. Så här, visst, livet behöver inte alltid vara på topp. Det går i dalar, det går upp och ner. Och sen så, det är så här, man måste, alltså livet är väldigt varierande. Och för att kunna uppskatta det bra så måste man kunna vara med om det dåliga. För att kunna kompensera och faktiskt kunna utvinna skillnad. Så livet är svårt ibland. Så om det är lite svårt nu så är det bara egentligen hålla i hatten och veta att det kommer bli bättre. Men sen också finna liksom små grejer som kanske, för man väntar ju alltid på det här stora som kommer vara vändningen. Men man kan ju istället då titta på de små sakerna som, liksom, som gör en glad. För då kan ju de bli mycket större än det negativa. För vi människor är inställda på att alltid fokusera på 10 kommentarer som är snälla och en kommentar som är negativ. Då fokuserar vi på den negativa och så tänker vi på den hela natten. Så att, tänk på de andra kommentarerna eller tänk på något annat kul eller att du kollar på oss här, för att förhoppningsvis så gillar du oss. Tänk på att vi är glada att du supportar oss och sådär. Så det lilla, gör det lilla stort. Allt sitter här. Och förhoppningsvis så blir det allt bra snart. Ja. Så tack för att du frågade. Eller ställ uppman, jag vet inte vad det var. Påstår. Fråga 11. Ert största fan. Härligt. Okej. Okay. Om ni fick välja en boss av er fyra, vem väljer ni? Mig själv. Alla skulle välja sig själv. Ja. Eller kanske vi kan hyra in Barack Obama eller någon som kan ta den. Nej, men också vara en av oss. Ja. Ja. Vi Felix Sandman för president. Ja, jag känner så här, vi måste ju ta dem som har lite mer erfarenhet. Som är lite äldre. Det är tredje de var faktiskt av 18 och myndighet. Och det märks ju när vi jobbar tillsammans. Jag tycker Oscar som är äldst. Nej, jag tycker i så fall vet du vad, Felix. Ja, bra. Omar, jag väljer Omar. Jag väljer Oscar för president. Börja rösta på Twitter. Nej, jag har inte det, snälla. Nej, jag har inte det. Yes. Nästa fråga. Ja, 12. Okej, okay, då har vi en fråga från Jasse och Klara. Hur blir man er vän på riktigt? Ja, vi har en väldigt lång process på det här. Skriva kontrakt? Ja, det är sådär. Det är jävligt mycket advokater ska man med. Och så. Nej, men hur man blir och en vän, alltså, det är enkelt. Man är ju bara sig själv. Och så, alltså, man kan inte sätta upp någon liksom, milstolpe för liksom, hur man ska göra. Mm. Utan vi blir vän med folk naturligt. Mm. Ja, och sen så, vill vi och vara vän med någon så blir man det också. Ja, men sen så blir vi vänner med folk som gillar oss som personer och så som vi är. Inte som bandet är full. Så det är två helt olika saker. Det är den andra privata delen du måste hitta för att bli vän med oss. Så att du ska inte gå till the full, hej, jag vill bli vän med er. För det går inte så mycket. Jag vill vän med kom gärna. Men då kan du säga, jag vill bli vän med er. Men sen så kan man ju bara, det beror på vilken nivå av vän. Alltså man kan ju fortfarande ha en väldigt vänskaplig relation med sjukt många. Vi har ju en väldigt annorlunda och vänskaplig relation med våra fans. Måste jag ändå säga. Alltså så som vi är med dem är väldigt personligt och väldigt och de är väldigt personliga mot oss. Det är inte bara så här. Det är sant. Wow. Ja. Ska jag kunna få lite där svaret. Igen alltså, börjar bli nervös. Va? Nu är din tur, Oscar. Var är vi nog? 13. Det här är kul. Okej. Oh, det här är intressant. Det här typ inte jag frågat igen. Oj. Emma, fråga 13. Du undrar om vi har skickat nudes någon gång. Nude pics, nakenbilder. Nakenbilder. Jag får bara tänka på den här låttexten som är i länken. It's a shame you don't do nudes. Jag har sjungit den. Lite naket. Det är Oscar som är. Jag kan börja svara att jag skickar nudes. Jag har också skickat nudes. Sen har inte vi skickat nudes. Han har massa nudes på mig. Jag har så mycket material för Felix. Alltså. Ni skulle bara veta. Men jag skickar nudes till andra än de här så. Pojkarna. Det kan eller en annan person. Tar mobil och typ tar ut skojar. Han har ingenting. Alltså, det beror på vad man tolkar med nudes. Alltså, jag har inte skickat... Alltså, såhär, dick pic i nudes. Nej, det har jag inte. Nej. Dick pic har inte jag skickat. Aha. Ja, men vänta förresten, det har inte gjort det. Är för sådana här grejer har vi sett. Nej, jag vet. Nej, men jag har skickat... alltså jag är inte såhär, jag skickar över kroppen, utan då är det hela kroppen. Ja, det är jag inte. Ja, det nej, det har jag inte. Alltså, jag har skickat allt förutom den här delen. Oskar, du har inte svarat. Jag har inte skickat på... hela kroppen. Jo, men alltså såhär, jag har skickat på partier av kroppen, men jag har nog inte skickat på min dick. Nej, alltså så. Okay, det är ingen sån. Det känns inte som att jag skulle veta en far online någonstans och hamna på fel. Nej, så här, nej. Jag tycker att jag är dum då. Men så här, någon kan grabba mig på nere uppe. Whatever, då går vi vidare. Nästa fråga. Det är min tur.
Stina frågar, berätta om er första kyss. Det här gjorde vi ganska nyligen. Den gjorde vi ganska nyligen. Ja, det berättar de. Vi alla fyra behövde första kyss. Nej, men... ja, jag kan berätta om min första. Min första var... Jag tror alltså riktiga var det kanske när jag var 8. Och då kom jag ihåg det var sanning eller konsekvens i skolan. Det var ju väldigt populärt med det. Just det. Så fick jag skriva kyssa en brud i klassen. Och jag var sjukt B-brud. Så jag var väldigt nervös, sjukt nervös. Jag kommer ihåg när jag stod här så bara ska jag kyssa henne. Så kysste jag henne och så typ blev jag skitnervös och bara sprang typ åt andra hållet och försvann. Det var ju galet. Gulligt. Men det var kul. Gulligt. Det var gulligt. Jag kommer faktiskt inte ihåg min första riktiga kyss. Men sen så kommer jag ihåg massa pussar jag gett till folk liksom. Ja. Men jag kommer inte ihåg den riktiga som blev kyss. Jag är med. Fast runt 11, 12, 13 någonstans. Kanske var riktiga där, verkligen wow. Ja. Jag kommer inte heller just... Men det är så här, man har ju fått en kyss, första kyssen, men sen är det så här, var det känslor i den och så. Mm. Men jag hade mycket på dagis, det var då jag började... Men det är, här, tycker inte jag räknas alltså. Top dog roller liksom. Nej, men jag kommer ihåg när jag låg på en studsmatta en gång och så testade ju liksom rulla tunga och lite sådana där grejer. Så att det var ju ändå kyss. Rulla tunga? När man var tre? Nej, nej, inte tre, men typ såhär sex. Ja, jag hade flickvän när jag var liten. Ja, det hade jag med, men det är kanske fast inte räknas. Så här, nej, det räknas inte. Oskar, har du någon? Ja, jag tror det. Jag var väldigt kär i en tjej på förskolan, tror jag va? Men hon hette Emilia. Förskolan, vi kan, eller vadå? Nej, jag menar, förskolan, alltså inte sex års, eller dagis, heter det. Ja, det kanske inte var förskolan. Mm. Nej, men jag tyckte om en tjej väldigt mycket då. Som är... Jag menar, jag tycker det där räknas alltså. Ja, men... Men fortsätt. Ja, men det är en skillnad på en kyss som betyder något som du verkligen kommer ihåg och bara shit. Nej, men den här kommer jag ihåg och jag kommer inte ihåg den tidigare. Det är så jag menar. Ja, men kör nu. Nej, men jag tyckte om henne och sen så blev jag kär i henne och sen så... Och så pussade ni. Pussades vi och sen så... Nästa fråga. Sen så flyttade hon och jag har aldrig sett henne igen. Nej, sad story. Had to be told. Nu är det jag. Nu kommer... Vi frågar. Yes! Vadå? Fråga 15, Kasti. Kan ni en för... Vänta, kan ni... Kan ni en för en spontan rappa för oss? Okej, okay. Ska vi... Älskar dig med. Älskar dig med. Det här körde vi lite när vi var i USA. Vi tränade lite på. Vi skulle köra... Så... Det var någon tävling så här. Så jag tycker vi kör det. Jag måste bara... Vänta. Förvarna. Antingen så kan det bli riktigt grymt. Eller så kan man bara vara sämst. Det finns inget mellanting. Det kommer bli sämst. Jag kommer säkert bli jättesämst. Och sen måste jag bygga bilar. Okej. Ja. Ska vi köra så? Sen kör du på den jag kör. Och sen kör du på... Okej, skitbra. Okej, kör. Ja. Okej, ska jag lägga bitet då eller? Ja, du kan... Så någon måste ta över ner. Börjar jag eller? Du börjar. Okay. Yo, what's up motherfuckers? Jag heter Oskar Enestad. Och jag tror att jag är jävligt stad, smart. Mina vänner här är jag, vem fan är du? Ja, det där är bäst spontant, men jag kan rappa mer om ni vill hela dagen. För jag heter Felix och jag kan rappa det här gamet. Fuck you, ladies. Jag vill inte ha mer att göra. Hey! Drop, invisible mic drop. Drop the mic drop. Det där var förutbestämt. Ja. Nej, Felix levererar alltid. Det var inte så jättebra. Okej, tack. Du vet, vi har förlorat lite rap game. Det var bättre rap game inte så där. Ni kommer efter. Vi pratar inte, vi bara rappar. Ni kommer efter food och whites with attitudes. Ja, vi ska först in i fingret så bara. Whites. Okej, next up. Yes. Då har vi Nadja som frågar sjukaste ett fan gjort / gett till er. Oh, det finns så mycket. Vi har fått väldigt mycket. Vi har fått kondomer i händerna, vi har fått saker sagda till oss. Till exempel vi har fått en slämmig banan. En slämmig banan som vi tror har varit på ett ställe. Det var lite konstig upplevelse. Okej, fortsätt. Jag fick en melon en gång, men det tror jag inte har varit på något speciellt ställe, hoppas jag. En melon. Det är det jag undrar, det är därför jag sa det. Det är mycket sägande på ett game, men sen är det bara sjukaste grejen, alltså så här. Verkligen alltså hängivet gjort typ så här, de har stickat saker eller typ så här byggt någonting. Ja, men jag menar alltså lagt ner lite jobb i det. Mm. Och massa sånt där. De har ätit skivor alltså med musik. Ja, det är sant. Att lyssna på. Men sen har det varit så här, vi hade ju pappdockor. Jag kommer ihåg att det var någon som hade satt på en dildo på en pappersdocka.
Jag hade en tjej en gång som höll min hand och så sa hon lite så här mysigt så här. Jag kan hålla oss på. Så len hand. Jag kan tänka mig var den där kan passa bra någonstans. Den fick jag en gång. Och en kondom hade hon då i handen också. Så att, det var en upplevelse. Mm. Det är mycket sjukt och roligt. Så att vi gillar det. Det är bara att fortsätta. Det är nu de bara gör något sjukt. 16. Är det jag eller? Ja, det är det. Sorry. Abraham. Blev ni retade i skolan? Svar ja. Svar ja. Nej. Nej, jag blev faktiskt inte. Nej. Jag var inte rätt, jag tror inte. Det var Oskar som retade. Jag var jättesnäll. Nej, det var inte. Jag var jättesnäll okay. I skolan. Ja. Jag blev retad i skolan. Mm. Nej, seriöst. Det här är inte vi pratar om. Nej, men alltså, jo, jag har sagt det med One Piece and shit. Jag tror inte ni tror på mig. Jag tror inte ni tror på mig när jag säger att de puttade ner mig för en trappa. Men gud vad grovt. Ja. Det är inte nice. Ja, vi har blivit retade. Det är också. Mycket hade med att man dansar att göra. För mig. Ja, alltså det är klart man har fått kommentarer, men för mig så handlar det om för jag bor i ett litet ställe som heter Åsa och det är väldigt väldigt litet. Det är väldigt alltså mitt ingenstans liksom. Och där var jag den enda mörka. Jag var den enda som sjöng och dansade och jag var den enda som inte spelade sporter. Passar perfekt i det där. Ja, en liten håla. Ja. Next förstår. Up. Förstår. Och det var One Piece. Ja, det var mer, men det var ju så. Jag vet inte hur One Piece är. Jag vill ha en fråga. Nästa fråga. En till fråga. Har ni något mer? Nu är Felix. Jag är bara på 18. Oh, av Oscars hund. Disa. Din tur. Det är Ogge som har fått. Det är min hund. Det är Disa, Oscars hund antagligen. Är det något som gör att ni kommer ihåg eller lägger märke till ett fan? Ja, massor. Ja, det är det ju. Massor. Mm. Alltså, Felix kommer aldrig glömma den personen som gav bananen till sig. Det är alltså jättemånga som... Inte någon av oss kommer glömma den personen. Det är jättemycket som man får som gör att man kommer ihåg dem. Sen också saker som man säger och gör. Mm. Alltså, man kommer ihåg jättemycket så här fina grejer som folk gjort som man bara... Ja, oförglömligt liksom. Verkligen. Så ja? Ja, verkligen. Svar ja. Flippa nästa fråga. Ja. 19. Moa heter hon. Hej Moa. Vad är det modigaste ni har gjort? Ja, alltså... Modigast? Jo, jag vet. Det kan man för sig diskutera. Det är så här. Jag skulle ju kunna säga bungee jump. Jag hoppade i världens högsta bungee jump. En sån grej. Det är ganska modigt. Mm. Det är väldigt modigt. Men för det var så här 360 meter liksom. Ja, det är... Så det gjorde jag i Sydafrika. Det var, tycker jag var jävligt modigt. Men det var mest kul. Men man skulle ju vilja säga någon så här civil courage. Ja, berätta en rånare som höll på att skjuta någon och sådär. Kommer du ihåg när vi sprang efter en kille som snodde min mobil? Ja, det var för sig lite skakigt. Ja, det var skakigt. Det var det. Ja, fast var det verkligen det. Var det ju... Det var ju... Var det modigt att springa efter sin mobil och bara... Nej, men mobil! Nej, men det var ju en rånare som tog den. Ja. Och vi sprang man vet ju inte, han skulle lika gärna Men vi har ju våra kangaroos dansbunds. Nej, men det var rätt modigt. Det var modigt. Jag vet inte, jag tycker det är ganska modigt av oss att bara köra typ Justin Bieber-konsert. Ja. Det var, vi var sjukt nervösa. Ja, det var. Bara gå upp på scen liksom, ja, för så många människor. Det var väldigt modigt. Ja. Modigaste, det är väldigt svårt att definiera. Vi har gjort lite saker. Ja. Nästa fråga. Flip the question. Next question. Frågan var det där 20. Fråga 20. Om Mart har den. Tog inte jag. Ah, nej, det är jag. Cassandra frågar, är ni kära just nu? Då kan du svara direkt på din fråga. Svar ja. Då kan jag svara nej. Jag är... Fast på ett sätt ja, eftersom att eller ska jag svara som på Aftonbladet Boom. Är det klart att jag är kär? Så det är kär. Vi är kär. Kär. Alla är ju kär. Säger du det, va? Det kan man väl vara. Jag skulle nog inte säga att jag är kär, men jag är intresserad. Boom. Oj. Single, ready to mingle. Oh. Själv är jag alltid kär, så det är så här. Man kan vara kär på olika sätt. Ja, men kär, kär. Alltså, du är kär i en person. Kär på olika sätt, så. Ja. Okej, han är kär på olika sätt. Ja. Jag är kär, du är... Jag är kär i får som menar det. Ja, men precis, det är det här jag snackar om. Liksom. Och jag är intresserad. Alltid kär. Kärlek är bra. Kärlek ska uppmuntra kärlek. Kärlek is life. Yes. Oj. Lin.
Lin frågar, hur mycket tjänar ni? Hur mycket ansvar för pengarna har era föräldrar? De två är ju 18, så ni får ju... Ja, ja, mina föräldrar har ingenting med... Fast jag kan säga så här, dina föräldrar har mycket mina pengar att göra ändå. Va? Ja, vänta, eftersom att du får pengar från dina föräldrar. Ja, men de har ingen, de ansvarar inte för min... Nej, nej, men nej. Du får ju fortfarande, de har ju något att göra med din ekonomi. Ja, men de ansvarar inte för, alltså... Eller jag du får pengar av dina föräldrar, det får inte jag. Okay. Ja, det är en annan sak. Ja, men... Okej, de har inte ansvar för vad du tjänar till exempel. Nej, de har inte någon input alls i vad jag, liksom mina pengar. Nej. Okej. Nej. Jag gillar att du har svar på den här frågan. Jag sa ju att ni 18-åringar har ju hand om era pengar. Ja, alltså såhär, jag tror att båda vi sitter ju som vd i ett eget företag. Ja, ja. Så, alltså alla vi har egna företag. Och ja, det som är över 18 får ju vara ansvarig. Precis, där. Exakt. Så att ni kan ha ansvar för dem lagligt. Jag och Omar kan inte ha ansvar för dem helt lagligt. Utan våra föräldrar måste vara inblandade. Mm. Eller är det så? Mm, det är så. Ja. Och sen... Vilket vi tjänar, inget som man talar om, men vi kan ju säga så här, det är inte en... 3 miljoner. 3 miljoner. Nej, men det är inte något som... Inte 3 miljoner. Nej, det är inte 3 miljoner. Bara så ni vet liksom. Nej, men vad fan, vi jobbar oss uppåt och helt ärligt, vi har ju inte en månadslön så vi kan inte säga vad vi tjänar. Nej, egentligen inte. Vi fakturerar. Och det kanske låter skittöntigt att säga det här med... Och jag vet att frågan kanske inte är ställd på det sättet, men att vi tjänar väldigt mycket på upplevelser och sådana grejer också. Mm. Typ såhär, när vi turnerade i USA. Det, om man kollar på... Om vi skulle behöva betala det, hela den resan vi gjorde när vi åkte runt hela USA, det skulle vara galet mycket pengar. Det kostade några dollar. Och nu så kostade det inte så mycket pengar. Nej. Men ja, personligen. Jag tycker det var ganska bra svar. Ja. Mm. Nästa fråga. Ha! Oj. Yes! Det här är ju skitkul! Det här är roligt. Okej, det är väl jag som... Nej? Nej, det är inte jag. Det är Oskar. Från LOL. Vad var ert första intryck på varandra? Svara ärligt med stora bokstäver och blinkgubbe. Nap! Shit, alltså. Ja, alltså, så här. We go way back, bro. We go way back. Grejen att jag och har känt varandra... Oj, hej. Så med Felix också. Jo, men jag och Ogge hade faktiskt en lite mer personlig... No. Det har vi faktiskt haft. För vi dansade i samma dansgrupp. Mm. Du och jag, vi var sjukt bra kompisar. Ja, riktigt bra, vi hängde hela tiden. Sen så bytte vi dansgrupp och sen så bara... Jag fattar inte när det hände. Du började ju på Kylers. Men du levde inte då? Jo, men jag lärde känna dig innan, va? Ja, men för du började ju på Kylers. Ja, precis. Då gick vi alltså den här ena gruppen. Mikro. Ja, precis. Men sen så tror jag att du gick upp en dansgrupp. Och det var då ni träffades. Och då träffades vi. Ja. Så leave my case, för jag kände den här gaven innan och var bros. Jag var better bro då. Ja, i alla fall. Men så det var jag var ingens bro. Nej. Men sen träffades vi senare typ och så bara, yo man, det är du igen typ så här. Ja. Och Omar. Ja, vad tycker jag om honom? Mina jävla lila skor. Ja, det var mycket, han hade en väldigt så här uttryckande eller uttrycksfull outfit på sig. Så väldigt liksom, jag skulle säga så här liksom way back från vad det var då. Mm. Alltså väldigt så här, inte 90-tal, men det var lite så här. Ja, men det var typ så här lila skor, lila keps, lila jacka och så bara kom. Nej, lila jacka hade jag inte. Nej, men något sånt. Ja, sen så vet jag, du sa inte så mycket. Jag tror att du var ganska blyg också för att, med tanke på att du bara kom in sen med oss. Ja, nej, men jag tror, alltså grejen är helt ärligt, kommer jag inte ihåg jättemycket från första dagen. Mm. Jag kommer mest ihåg grejen när vi var i det här lilla rummet och vi skulle lära känna varandra och shit. Men vänta. Vad heter det? Men något jag kommer... Va? Nej, fortsätt. Nej, något jag kommer ihåg. Det var när jag såg någon av er, jag kommer inte ihåg, ni gick såhär, ni vet, korridoren i base mot liksom omklädningsrummen eller vad det var. Då såg jag någon av er gå med väskan såhär, jag bara, det är en väldigt lång grabb, väldigt såhär, inte alls som jag typ. Mm. Men jag var väldigt, som sagt, jag var väldigt såhär tyst. Mm. Väldigt, såhär, för att jag hade typ aldrig varit i Stockholm, jag kände inga där eller någonting, så att det var lite såhär. Mm. Men, Och sen Felix... Alltså det var lite så här upp och ner kring skulle jag säga. Vi har ju ändå känt varandra jättelänge. Men sen du och jag har inte varit så här, eller vi har varit bra, jättebra kompisar, men vi alltså det var inte in, alltså inte så mycket liksom. Nej, hardcore, nej. Mer i samma gäng typ. Mer i samma gäng. Du var ju du när du väl
bro med han var ju mer bro med han och jag var ju mer bro med han. Precis. Ja. Vi var ju bros ända tills det där började liksom. Men du hade, alltså jag vet fan, du bara var överallt och flög runt upp och ner i alla hörn hela tiden. Så jag såhär, Felix bara... Oscar. Kom ihåg att du... Så det gick upp och ner, men så är det lite såhär... Ja. Kom ihåg att du var lite sur på honom för att han tog alla bröds. Ja. Ja, den har jag också hört. Så den, att, den kan stämma faktiskt. Ja. Jag kommer ihåg när vi träffade Maj, en minne som jag har som är lite roligt. Det var när vi skulle bonda som grupp första gången och vi skulle åka bowla. Och så hade, var vi på restaurang och så skulle vi beställa då vad vi skulle ha. Och då valde Maj att beställa det dyraste köttet som fanns på restaurangen och då tyckte vi det var lite stelt. Men, det var, och du kände jag sen innan, det sa vi, och du kommer ihåg att vi var jävligt bra polare. Jag kommer ihåg att med Ogge så träffade du började min dansgrupp. Så det gick ganska snabbt, jag behövde liksom någon hänga med, ja. Så vi klickade ganska snabbt. Och sen har vi hållit ihop ganska mycket, jag har haft en dansgrupp tillsammans. Jag kommer ihåg när vi skulle byta, ja det hade vi också, dansstud. Men du vet när du bytte grupp på, vet du det, showen, kommer ihåg, då var det emotional. Då var det såhär, jag vill byta, du byter. Oscar, han var såhär, han var ju med de här grabbarna som var lite såhär, lite fjortrar, lite spikehår och lite såhär. Han var ju med de grabbarna, det är så här Dennis, Fredrik och de där. Och det var så här, de var nice liksom, men de var jätte så här, de var ändå coola, de var ändå coola liksom. Jag tyckte att ni var liksom verkade äldre än mig. Ni liksom ni festade och så där. Omar, jag kände bara att du var en exaden när jag träffade dig. Break it there. brillorna och de här. Så jag var bara på grund av det var faktiskt mamma som köpte alla så det låg ingenting bara. Men, nej men jag var ju lite såhär, nej men fan, han... Ja, han är lite såhär Eriksade, lite sånt där. Jag var inne i Bieber då, men... Lite, ja. Men, så det var intressant. Det var väldigt annorlunda från någon jag känner liksom. Mm. Eller känt, ever. Ska vi gå vidare till nästa fråga? Nu har vi pratat om den här frågan sjukt länge. Lång fråga! Give it up. Är det jag som ska läsa? Vem var det? Nej, det är jag. Det är du. Sup, Nora. Jag tror att de har läst det själva ändå. Alltså. Frågan är, kan ni visa era apps? Kan ni visa era apps? Kan ni visa våra apps? Kan ni visa det? Nej. Skämtar du eller? Det är inte så att vi brukar ha problem. Vi brukar göra på våra konserter. Vi drog ner ska... bussen på konserter. Nej, vi inte. Ska vi ställa oss och vända oss om och fixa till lite? Alltså, men, vi gör det. Vi visar oss samtidigt så det är inte. Okej, kom igen nu! Är det någon som har smink här eller? Vi kommer vara så jävla bleka. Men vad fan? Jag är fan tärn. Jag tror man visar min mage inte med apps. Man måste ju ha apps först också. Ja, får man visa bara magen liksom? Det är ju bara magen. Alltså, ja, precis. Vänta! 5, 6, 7, 8. Vänta, hur mycket kör vi? 5, 6, 7, 8, 5! Vänta, vänta! Vänta! Vad gör du? Jag kan inte spela när jag skrattar. Jag kan inte. Spännande. Med bag. Spännande. Men vi kör det. Nej, vi kör det. Jag är mycket tärn än vad du är. Vi kör ett varv, tror jag. Va? Ja, men jag kör ett snabbt varv. Jag är väldigt tärn. Och, nej. Men om ni visste mycket jag markar. Ja. Och Felix är de som typ gymmar här. Ja. Ja. Det är inte så. Fråga 24. Hallå grabbar, vi är bara på fråga 24. Det är väldigt mycket. Amanda. Om ni fick välja två kändisar som skulle vara era föräldrar, så vilka skulle det vara i så fall och varför? Du har ju ditt svar. Intressant. Ja, Jason. Oh, shit. Ingen aning. Fast det är oklart såhär föräldrar, det har jag fan aldrig tänkt på. Bara... Nej. Mina päron. Ja. Det är lite oklart såhär. Men okej, okay, ja. Jason och Beyoncé skulle jag säga. Oj. Men, alltså, det är inte något man tänker på varje dag liksom. Nej, jag skulle vilja ha Ed Sheeran som farsa. Anna och Orangeborg. Okej. All right. Sen skulle jag vilja ha Taylor Swift som mamma kanske. Chippar du dem? Taylor Swift, ja. Chippar du dem? Ja. Gud, du ska få leva. Okej, jag har en. Jag skulle vilja ha Rihanna som mamma. Lätt. Alldeles no shit. Men jag vet inte farsan alltså. Va? All right. Don Omar. Va? Som far? Nej. Pitbull. Adam Sandler. Nej, vad ska Adam Sandler som farsa? Åh! Oh!
Nej, men det är Jim Carrey. Fett var kul. Åh, lätt. Jim Carrey. Ja, Jim Carrey alltså. Det vore fan roligt. Jim Carrey! Ja, nu vet jag. Nu kom det, förlåt. Ja, nästa fråga. Jag gav typ aldrig något svar. 25. Felix fru heter hon. Hej. Okej, 25. Min fru, yes, Felix fru. Jag sa ju att jag var tillsammans med honom. Omar låtsas att Oskar... Nej, men hallå! Ska jag säga så här? Omar låtsas att Oskar är en tjej och försöker ragga upp honom. Åh nej, åh nej, åh nej. Nu måste ju visa ett verkligt exempel på när du försöker ragga någon. Ja, men jag vet, alltså, jag så vet inte någon så här kexet, sitter du här och smular, såna här tråkiga grejer. Jag kan, men vad ska jag, men jag vet liksom inte vad jag ska säga. Nej, men du får försöka ställa upp. Ja, men hur... Kan tänk såhär, jag sitter här ute på barn liksom. Jag sitter här. Barn. Nej, i en klubb. Nej, men sen, en klubb. Ja, jag okay, det... Kan inte vi göra det lite bättre? Så Ogge är min... Nej, jag min dude, liksom. Nej, jag så Omar ska försöka sno mig från du. Men det går ju inte. Nej, jag har en dude. Kör. Jag och Ogge tillsammans. Nej, det är bättre att ni är tre brudar. Nej, vi tror ett gaypar, vi är på en gayklubb. Så att du ska ragga upp Oskar. Jag tror att om hon är på en gayklubb, då vill hon inte bli raggad. Oh. Men ikväll vill jag det. Ja, ikväll vill hon det. Jag vill det. Ikväll är hon taggad. För hon gillar ostraighta killar. Ikväll blir jag uppraggad. Så nu kör vi. Kör nu för i helvete. Men vad... Va, all right. Tja. Vad ska jag säga? Jag gillar din madame. Va? Är det du som ska lägga på mig? Nej, förlåt, sorry. Men nu står du för kameran. Nu får du. Flytta åt sidan, bitch. Va? Ja, det är så man gör. Det är så man gör. Flytta åt sidan, bitch. Va? Skulle du vilja ha en drink nu? Intimt. Oh my god, it's so cute. Sorry, I'm sorry, det var den här. Vad sa du? Skulle du vilja ha en röd vin? Exklusiv. På en gayklubb, röd vin. Men du dricker ju inget mer än det. Så här. Gubben. Ja, tack. Kan du sluta variera dig? Kan du alltid vara brud eller? Jo, kom hit bar. Ja. Så. Ja. Absolut. Lycka. Va? Ja. Money, jag ska gå och betala. Nej, du droppar på sidan. Han har gjort sådär. It's over. Ja, men det var bra. Jag gillade det här. Alltså, bitch. Okej, nästa fråga. Nej, det går inte. Inte bra. Det går inte att ragga i det här rummet. Nej. Det är vad ska man säga liksom? Nej, men jag diggar det, Omar. Det var kul. Tack så mycket. Next question. Oskar, du läser. Men vänta förresten. Nej, vad dricker du i en gayklubb? Nej, men jag vet inte. Special. När vi var på den så... Polo. Ja, då kör vi. Jag vet inte, drinker du? Vad? Drinker. Va? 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 Vad pratar du om? Men nästa fråga. Vi kör. Ah, okej, okay. Oskar. Men jag, Miriam undrar om vi är oskulder eller inte. Oskuld eller inte. Facebook. Det beror på vad du menar. Har du verkligen gjort penetration? Oj, vad sakligt det skulle vara. Nej, det är inte. Va? Nej, det är inte. nej, jag är inte. Eller det är som man svarar, nej, jag är inte oskuld. Ja, då har du ju. Då har man gjort då det. Har det. Ja. Nej, svaret är nej. Jag är oskuld. Jag har inte gjort själva penetration som du. Vi behöver inte. Demonstrera. Alltså penetration, om man har inte gjort den. Och jag svarar också nej. Oj, det var ska inte fortsätta. Oskar? Nej, jag är inte oskuld. Nej, jag hörde inte. Next question. Nej, jag är inte oskuld. Okej. Okay. Så ni har gjort penetration båda två? Ja, penetration. Är det Foskar då? Nej. Det är inte påskar. Tyvärr, det är inte det. Nej. Nej. Ja, då går vi vidare. Nästa fråga. Och jag tar den. Ja, man. Åh, José. José. Okej, Omar och Oskar, vad har ni för bakgrundsbild på mobilen? Visa. Oj, det här blir intressant. Åh, nej. Jag är en standard. Nej, jag har inte min mobil här, tyvärr. Men jag vet vad jag har. Va? Du kan få min. Nej, kan du få inte. Jag får se, vad har du? Jag kan bara säga, jag kommer inte säga. Den är död. Jag kan visa istället. Visa din. Jag är inte så jävla rolig bara. Han har... Det här fan, jag skulle... Okej, okay, men då kan det är bild från mitt landställe. Jag är så här skittråkig när jag kommer till sånt här. Ja, du har en vanlig iPhone. Ja, men jag är så himla... Standard, jag är så här störd. Jag gillar så här fint och lalala shit. Så jag kör den här liksom fina. Fint. Jättefint. Är det ett hav eller vad? Jag är självtagen med. Jag åkte till Malibu i somras. Så? Mm. Trevligt. Yes, nästa fråga.
Är det du som kör? Jaha, är det jag? Ja. 28, Nora. Vad är det mest romantiska någon har gjort för er? Mm. Jag har en massa händelser. Romantiska någon Ja, fan, det är en bra fråga. Är det Tassel där? Jag har ingen aning. Alltså, vad Tassel? Vad deppigt. Nej, men... och fansen har ju... Nej, alltså, jag vet inte så här, så romantiskt som man gjort, men det är så jag kan tänka mig att det var en romantisk situation. Mm. Eller vad man gjorde av hela grejen. Nej, det tänker jag också. Nej, för jag kommer ihåg när jag var... med brud. En brud som jag tyckte om. Och så var vi ute och så var vi, det låter jättegammalt, men vi var på en restaurang. Det var så här, du vet, det var lite så här italiensk film liksom. Det var så här, som en ljusstake. Jag också en sån. Och eller ja, värme ljus. Och det var väldigt mysigt och hela situationen var väldigt romantisk, så jag har en annan romantisk situation. Det var med också en tjej som jag tyckte om. Vi red på hästar. Inte. Ola! Jag sa att jag hade gjort prioritation. Okej, ja. I alla fall, vi red ute på en hur säger man, typ... äng? Ser man så? Mm. Ja, det känns verkligen så här filmaktigt. Och det kändes verkligen som en film. Och vi så här red och så här kollade på varandra. Så vi red runt i cirklar och det var bara så här som en fri grej. Så att, ja. Mm. Det var ganska romantiskt. Det, för mig så är det nog också många saker, men en grej som jag kommer ihåg utmärkte sig från så här, okay. Från men det är en grej som utmärkte sig som inte så här, stämmer in kanske vanligt här, som är en romantisk sak är att det här kanske låter sjukt att säga, men när en person snodde någonting åt mig som var valuable, som var väldigt valuable. Ah, okay. Snodde, norpa. Var det när jag stod den där grejen som du har runt halsbandet? Det var också romantiskt. Det var romantiskt, men det är inte det jag syftar på. Det är faktiskt Felix snodde faktiskt något åt mig. På den här medaljongen, faktiskt. Så han kan också vara romantisk. Nej, du tror jag att... Okej, nästa fråga. Jag har inte svara. Men, kom igen. Varför ska inte jag svara då? Jo, svar. Kör på det. Nej, men jag har också flera grejer. Nej, men... lite ord. Jag... nej, alltså jag... Det var flera såhär, bland annat på Alla hjärtans dag. Det var väldigt romantiskt. Romantisk såhär tillställning. Och lite såhär, när man har firat saker så har man haft såhär mysig middag. Spelat lite såhär mysigt spel. Haft lite mysiga grejer på sig och sådana där grejer. Det finns mer saker. Är det jag som ska ta den här? Vi sitter på nitro. Ja, nej, det är jag. Nu är det du. Han som låg jag. 29. Nea frågar, varför är ni så smala? Är lite orolig och det tycker jag är väldigt dåligt. Vad fan kallar du smal liksom? Håll dig på mattan. Eller bråkar. Nej, jag tror att det är för att vi dansar väldigt mycket. Vi tränar sjukt mycket. Jag tycker att det är en ganska dålig fråga faktiskt. Sorry, men alltså det är väl ingen fel på vår svar. Så att, nej, men du får ju säga varför, men du behöver inte vara orolig. Vi har inte anorexi eller så. Vi är bara så byggda. Eller jag tror att vi rör oss hela tiden. Alltså vi står alldeles still. Förbränner ju mer än vad vi får i oss. Ja. Exakt. Det är antagligen därför. Sen är jag jävligt lång bara. Jag är väldigt lång. Överallt liksom. Jag är inte så lång. Okej, 30, Oskar. Är jag? No. Alva A undrar då, hur klarar ni av att kombinera skolan och musiken? Distans! Han går distans, vi går i samma klass. Vi går i samma klass, och Felix går i en klass. Vi går i samma gymnasium. Mm. Nej, men alltså... Det går bra. Ja. Det har gått bra, och det går bra. Ja. Nu pratar jag typ efter... För dem. Bara att det är riktigt, riktigt jobbigt. Det är sjukt. Det är ja, men det är upp och ner. Ja, man vill ju liksom sitta och göra jobbet. Musik, men sen måste man ju så här, man måste göra det. Man måste eller bara tänka så här, när du har jobbat i 3-4 dagar från 9 på morgonen till typ hur länge som helst, då vill du liksom vara ledig, men nej, det första du ska göra är att plugga liksom. Ja. Det är det som suger. Dock vill jag bara säga en sak.
Nu pratar jag kanske för mig själv igen, men man blir väldigt disciplinerad. För vi är så disciplinerade i det vi gör när det kommer till jobbet och dansen och så här. Att hela tiden vara organiserade och göra det vi ska göra. Mm. Man blir det i skolan också. Så när väl det kommer så gör man det bara för att bli av med det och det blir bra. Nej, men... Inte för mig heller, alltså. Det är väldigt, väldigt jobbigt alltså. Nej, men ni samarbetar ju. Men de gör allt tillsammans. Mm. Det är, någon som hjälper med spanska, men jag vet inte vad det var. Och de fick ju typ BA på det, fast... Ja. Det är... Min lärare kollar. Yes, nästa. Ja. Är jag som ska ta den här frågan? Ja, kan inte du ta den så tar jag nästa. Du kan lära dig. Ja, Ebson fråga. Jag är inte ens involverad. Ställ frågan till Omar. Omar liksom. Omar. Du och din morsa, eller mammas, vad man kallar, har väldigt bra relation. Tips på hur man får det. Fråga då Ebson. Ja, du. Det är en väldigt... Jag tror att det handlar om hur man är som person och vart man kommer ifrån. Jag är ifrån ett land där alltså, vi alla är väldigt nära. Så att det är därifrån. Sen så vet jag inte hur man får den. För jag föddes med att vara nära hela min släkt. Så att jag vet inte faktiskt. Du får nog vara mer öppen och mer som en kompis och inte bara mamma. Liksom. Så att, det och vi andra har jättedåliga relationer med våra mamma. Men ja, det är väl så min situation är. Härligt. Ja. Next question. 32. Sanna, hur hanterar ni hat? Mm. Ganska enkelt faktiskt. Ja. Don't mind liksom. Nej, det är bara så här. Vi brukar ju dock skratta åt det ibland. Ja. Vi har kan skicka de kommentarer och bara, kolla det här. Och bara, jag fick en sån grov kommentar som jag screenshotade och skickade till hela vårt gäng. Eller så här på sms. Och alla bara, och så här. Så konstiga grejer. Men ja, det är... Men alla rätt i sin åsikt, så det är liksom, det existerar ju. Mm. Men dock inte sånt som är personangrepp och sånt där. Alltså, ja, visst, vi får det för att vi är offentliga personer, men näthat som är pågår just nu är ju... Att vad man tycker är en annan sak och sen hoppa på, alltså, påhoppa någon och säga grejer, det är en helt annan sak. Så det är inte okej egentligen, men who cares? Next up. We just block out the haters. Jag kan inte säga dem haters. Precis. Hur jävla soft man. All right, nu har vi nästa fråga. Oscar min fucking bae! Varför valde ni att vara med på Fråga mig? Är hon en jävla skitmanager som jobbar med oss? Hon står framför kameran också, pekar fingret. Nej, men vi känner att det är ett kul program. Ja. Ja, och vi får ju snacka mer här och ni får direkta frågor. Eller ställa vad ni vill. Vi kommer närmare er på det här sättet. Mm. Precis. Så att, det är väl bara kul. Ja. Vi allmänt så bara integrerar vi med fans jävligt mycket med sociala medier. Så då gör vi här. Ni får ställa frågor direkt. Skitbra. 34 då. Next up. Next question. Är det någon som är med oss och vill ställa en fråga? Yes. Coolt. Oskar. Johanna Zachariasson. Vad får er att gråta? Oss. Jag är ganska lätt för att gråta. Så här, typ på filmer och sånt där. Jag gråter väldigt lätt. På sista tiden, eller hur? Ja, på sista tiden. Det är jättekonstigt. Gråtar också. Ja. Man bara, what? Nej, det är men, sjukt. Jag har fan rätt lätt för det. Mm. Typ såhär... Var det en? Det kan vara mycket alltså. Mm. Jag kan typ kolla på ett YouTube-klipp liksom, som är så sorgligt. Så bara, vad fan händer? Sitter där. Men jag kan lyssna på alltså, musik och sitta och bara... Typ känna att jag är världens minsta människa. Liksom, för ingenting. Men det är kul. Då liksom blir man ju berörd av musik. Mm. Så mycket så här, musik och sånt. Vad säger du, Omar? Får jag du vet gråta? Faktiskt inte. Sen såklart, typ för jävla händelser får jag mig gråta. Ja... Det är väl mest det. Next up. Eller när jag kommer på om jag har gjort något fel och ångrar eller något sånt där. Då kan jag också känna så här. Alltså jag blir så arg på mig själv att jag bara så här. Men sen så bara saker som händer. Alltså. Äckliga människor. Håller med. Som sviker. Håller med. Next up. Give it up. All right. Go. 35 då? Eller jag? Nej, jag är fan dålig på det här. Tre H. Kan ni sjunga det fulaste ni kan? Ja! Nej, men vänta. Sen, jag vet fan, det där är ju bara skrik, men liksom...
Jag tyckte det var ganska fullt faktiskt. Va? Det var ganska snyggt. Tack! Bra man. Allé! Vi sjöng inte! Ja, vi kör upp! Vi sjöng inte samma. Det var lite... Ah, Erika! Vad vill Erika veta? Och man, 36, Erika frågar. Vad tror ni händer efter döden? Vill ni vara helt ärligt. Det här snackade jag om för 2 dagar sedan. Jag... Alltså typ en timma. Hatar den här frågan. Gillar inte att prata om sådana saker. Nej men faktiskt, jag vill säga, jag måste skaka och få andra tankar. För jag tänker mig in på saker som är jätteläskiga. Så jag vill inte bara tänka på det. Jag tror att man kommer till något place där man får vara ett tag. Och sen så tror jag att man... Mangiala. Jonathan. Men typ. Nej men sen så tror jag att man faktiskt... Jag tror på att man återföds i ett senare liv. Som en annan person, vare sig människa, beroende på... Det tidigare, jag att hur det tidigare liv har varit. Det är bäst för dig att det är schysst liksom. Ja, men, inte så nej, det kan vara att jag har varit väldigt dum, förjävlig och haft ett väldigt svårt och tufft liv. Och då kan det bli så att det kommer att ses upp med att min nästa liv blir väldigt bra. Jag vet inte vad jag tror att vad som händer efter, för att i sådana fall måste jag tänka fantasier. För man vet ju inte vad som händer. Men det jag hoppas att... hur säger man? Det jag hoppas på... Det är att när man verkligen försvinner så känns det som att du somnar. Du märker inte av när du försvinner. Det är det jag skulle vilja. Sen vad som händer sen, förhoppningsvis, så kommer man till en bättre värld. Man får se alla sina släktingar som har gått bort och alla man älskar som har gått bort efter. Det hoppas jag. Nästa fråga. Next up. Felix vill alltid Marabou. Åh, fuck vad tyckte du. Yes, nästa fråga är från... Betyl. Betyl. Tyst. Tyst U. Betyl. Tyst, nej, tyst I. Oj, det här blir intressant. Så, betyl tror jag uttalas. Betyl P. Lukta på varandra och beskriv doften. Oh, jag är ju lite täppt men jag kan pröva. Okay. Du måste veta vad det här är. Yeah. 1 million. One million. Ja, men det lät äckligt nu. Det är din vanliga parfym som du alltid har. Nu säger vi parfymer. Jaha, men okej, men vänta här. Nej, men hörni, vet ni vad man ska lukta? Nej, jag luktar inte på armen. Lukta inte. Man ska, vet, det här låter skitkonstigt. Man ska lukta här. För här är din mest personliga dag. Åh, det är sant. Ja, när man pussar så känner man... Lukta här på varandra. Nej, men det är bara jag får lukta på dig. Här. Lukta. Gör inte sådär. Nej, vänta, nej, vänta, jag känner inte sådär. Så, ni beskriver det och han beskriver det. Men hur fan ska man beskriva det? Kom. Det luktar ju gott liksom. Ja. Jag kan tänka mig att om man ska plötsligt pussas med Ogge så kommer tjejen falla. Det som, vet ni vad, det jag har tänkt på. Det som luktar här på dig, det är så som dina kläder och allting luktar. Mm. Luktar Felix. Det luktar Felix. Ja men man har ju såhär, och det luktar Omar. Ja. Jag tyckte det där luktar Omar när jag luktar här. Du gjorde det? Och det är typ lite såhär kryddigt. Next up. From your roots. Like. Felix. Alma Sandman, fan, vi måste ju vara släkt. Är jag som säger en? Ja. Felix, hur hanterar du när personer blir avundsjuka på dig och din flickvän? Love you. Love you too, för den där frågan. Nej, men alltså, grejen är att jag har stött på väldigt mycket positivt. Kanske inte det man förväntade sig, men fast jag hade ändå en ganska god känsla om det. Och det har jag faktiskt fått väldigt mycket positiv energi. Folk som frågar hur är det med er och din brud är fin och ni är fina tillsammans och sådär. Så att ja, jag tycker att det har ju gått ganska bra. Och avundsjuka, det är, jag förstår det, men det är lite synd ändå. Det är roligare om man tycker om det jag har, för då så tycker jag om dig mer och allting blir mycket mer frid och fröjd liksom. Ja, jag vet inte. Jag har inte stött på det så mycket faktiskt. Så men som sagt, block out bad energy liksom. Ska man göra. My undrar vad vår favorit barnsång är och vi ska sjunga. Jag har 2. Bamse och Emil i Lönneberg. Jag kan verkligen någon av dem, men jag kommer ihåg att de var bra. Ja, men Bamse med den här... Nej, jag har ingen aning. Shit, jag försöker komma på hur den gick. Hur gick det mig som kunde vara den kunde? Just det, den. Emil!
Hoppa la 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 la
Emil Lönneberg. Jo, men det där är Lönneberg. Ja. Ja. Jag tror det var. Ja, vi kan köra. Fast det är vanligaste ju. Vad du, har du något från den? Fuck, hur gick den? Jag kommer inte ihåg hur den gick. Men ni vet Barney. Va? Den rosa dinosaurien Barney. Den kanske inte finns i Sverige. Men den är back in the days. Den svälla liksom där. Med det spanska låten. Men jag kommer inte ihåg hur fan den gick. Ja, kommer inte ihåg. Då kör vi nästa fråga tycker jag. Postis Per, mina glatt när han... Oh, intressant fråga. Okej, det är min tur. Lova. Frågar ja, förlåt. Ja, ja, jag fattar. Har ni någon gång känt er osäker på er sexualitet? Faktiskt inte. Jag har faktiskt känt mig straight ända sedan jag föddes. Jag håller med. Ja, alltså... jag tyckte det var, har varit kul att spekulera, men jag tyckte jag alltid fallit tillbaka på att jag var straight. Liksom. Och jag vet själv, så som jag är nu, att jag är det. Men många säger att man vet inte förrän man är liksom, man blir äldre och man, för nu tonårsperioden är ju mycket då när man hittar sig själv och sin liten identitet, så det kanske vi inte vet än. Nej. Kanske inte jag vet än, men jag är straight so far. Ändras so good. Om 3 år. Ja, precis. Ja, nej, jag har inte heller riktigt känt mig osäker på sättet, men man, som sagt, man vet ju inte vad som, man kan inte förutspå framtiden. Ja. Kan, man, du man kanske blir inte... jättekär i någon kille. Kille. Ja, exakt. Men än så länge så har vi ju inte blivit kär i en kille liksom. Nej, precis. Nej. Än så länge är vi alla straight. Oh, shit. Ja, det har så hänt mig. 41. Har någon slagit er? I så fall varför? Alltså verkligen slagit? Ja, jag har råkat ut för det några gånger när jag varit ute för typ så här, kanske 4 år sedan. Man började se på någon fest eller något så här. Jag kommer ihåg att jag hade slagsmål. Vad heter det? Nej, inte grundskolan. Det var innan grundskolan. Dagis. Nej, det är dagis. För 6 år. 6-5 år typ. Men det är väl lågstadiet? Nej, det är mellan. Men det är fortfarande grundskolan. Grundskola och sen gymnasiet. Ja, grundskola. Där var en kille, alltså. Fan, där var det fight. Han hade så här, vet du det, taggbuske-grej. Så här, det var fett grovt alltså. Det har jag haft många mina dagar. I Laåsa, som sagt. Jag hade också mycket i skolan. Vi hade mycket snöbollskrig. Ja, det där. Årliga snöbollskriget. Det där var ju ett problem. Man fick inte vara på fotbollsplan. Man var det. Ja. Och så fick man ju en snöboll på sig. Så bara, vad fan, vad är det som kastar in? Ja, men jag stod precis utan fotbollsplan och bara, jag kollade bara på. Sen så får jag en snöboll och jag bara, jag är inte med. Han kastar igen. Jag sa till dig att jag inte är med. Han kastar igen. Jag bara, din jävla, om du kastar en gång till. Jag gick iväg. Han kastar igen. Jag bara springer mot dem. Jag kommer ihåg att det var fett grovt på min skola. Då hade det kommit polisbilar och folk hade typ knivar och grejer. Det var fan. Oj, det fett grovt. Sånt har vi inte gjort. Nej. Vi har blivit slagna allihopa, ja. Ja. Kanonkul. Men jävla käft. Som en jävla käft. Oj. 42. Oj, det här var en rolig fråga. Är det jag? Nej. Nej, det är jag. 42, Alma. Vem blir kåtlättast? Nej, men du läste aldrig så att jag fick liksom ta över. Ja, okej. Okay, fråga i frågan. Igen, vem blir kåtast? Vem blir kåtlättast? Jag. Jag skulle typ tro att det var Felix. Ja, det är nog Felix. Ja, det är jag. Ja, Felix. Ja, det är det. Alltså det räcker med ett litet next samtal. Question. Det räcker att man snackar om typ så här, säng och kuddar. Jag måste hem till Sverige. Vad är det snällaste en fooer har gjort? Nu håller vi i. Ja, Engla heter hon. Oj, vilket fint namn. Engla, det är fint namn. Vad är det snällaste en fooer har gjort? Oj, det är många snälla saker. Jag tror bara att det snällaste fooers har gjort för oss det är att hålla uppe den här intresset och supporten. Alltid rösta. Alltid bara. Sen så finns det ju så här små grejer när de ger oss presenter och sådana där grejer. Men det är inte det som driver oss riktigt. Det är ju mest när de så här verkligen supportar. Och det är väl det finaste man kan göra. Verkligen. Mot sin... Bra sagt, Omar. Bra svar. Next question. Slut tjej. 42, Ida. Ida, bråkar ni ofta om vad i så fall? Alltså det där är lite kul. Förr i tiden så gjorde vi det lite mer. Exakt. Förr i tiden så, typ när vi gjorde Faux Experience. Ja, när vi repade den tiden. Oh, shit. Då var det fan mycket bråk. Alltså det var töntiga grejer så fan. Ja, men det är verkligen. Men fan, jag måste ändå säga att vi bråkar, alltså nu för tiden är det mer seriösa grejer, känns som.
än förut. Förut ja, var det mer skit som vi kom på liksom. Ja, men det är nu. Fast det känns ändå som att vi så här, då var det bråk som att typ inte ville lösa eller det var så här, nej men man det, löste inte det bara. Man ville bara typ bråka. Nu för tiden när det är bråk, då slutar det alltid med en lösning. Ja. Eller att vi så här, man vill ju komma överens till slut så att det löser sig. Mm. Men förut då var det bara bråk i onödan. Ja, det är jävligt sant. Kommunikationen så, är så, det har ju blivit bättre. Mycket bättre. Mycket bättre. Kan de kul. 45. Anna, berätta och avslöja en hemlighet för oss nu. Kram till er, fina pojkar. Tack så jättemycket. Tack Anna. Hemlighet för oss. Avslöja en hemlighet. Ja. Ska vi ta en berätta om låten på fotbollsskalan? Ja. Nej. Nej, men det är ingen hemlighet. Eller vadå? Ja, vi har inte sagt det än för sig. Men då är det en hemlighet för oss som individer? Nej, men vi säger något som grupp. Ja, vi säger något som grupp. Vi konsumerar Red Bull som fan. Ja, fast det vet de också, det vet de också. Ja, fast det är inte så. Nej, men jag skulle säga så här, okej. En hemlighet är att vi är, jag tror vi är den gruppen som är mest närgångna med varandra. Apropå sexualitet. Ah, nej, men, mest närgångna alltså av alla grupper som finns, ja, tror jag. Nej, men vi är mest fysiska. Vi är väldigt fysiska. Ja. Ja, vi är väldigt fysiska. På ett broderligt sätt. Ja. Men liksom, det kan ju komma fingrar här och där liksom. Och det är ju en hemlighet ändå. Ja, det är precis så. Ja, det kanske inte man vet. Mm. Det låter med oss. Intressant. Man får ju liksom lösa det bäst. Nej, ja, okej. Okay. Next up. 46, Felix. Fortsätt. Vi har fått en fråga från Love, utropstecken med caps. Det gillar vi. Sjung något vackert för oss. Ja, vi kan ju... Vad kör vi då? Vilken ska vi ta? Vi kan ju köra... Stay with me eller roller coaster. Vill du gå på spanska? Nej. Nej. Vi kan köra. Nej men vad vill du köra? Stay with me. Ska vi köra bara roller coaster? Roller coaster. Roller coaster. Roller coaster. Ska det bli roller coaster? Okej. Vad har vi för tonart då? Taking me high up on the solar. 5, 6, 7, 8. Taking me high up on the solar. Shooting me down to the stars in the sky. Picking me up in a roller coaster. I love the way you ride. Taking me high above the solar. Shooting me down to the stars in the sky. Picking me up in a roller coaster. I love the way you ride. I can't explain what I'm feeling. Baby, I know that it's true. Baby, it's you. On my mind every minute. I never wanna be without you. Whoa, whoa. Taking me high up on the solar. Shooting me down to the stars in the sky. Picking me up in a roller coaster. I love the way it rides. Nice, avslut där. Jag tänkte mer än till liksom. Next question. Nej, inte den delen. Oh, whatever. Yes, hoppas det blir bra. Det var fint. Spontant. Nästa fråga. Kyss varandra. Fan, vi ska inte dra i det där nu! Ja, men det är 47. Hallå, det är 47. Hur många är det? Det är 51. Det är bara några till. Ja, ah, det står inte var de ska kyssa varandra. Ja, sant! Yes! Jura någon! Yes! Smart är det. Fuck, vad bra. Vem ska jag pussa där? Nej! Nej! Nej, jag ska pussa varandra. Älskling. Oh my fucking god. Ja, hallå. Vi kan ju fejka den bara. Ja. Lame. Alla sitter hemma och bara lame. Alla bara boom. Men det är bra, vi drog fan, inte. Fan, räddade den. Ja, du räddade den. Tack. Tack. Fan, vi bara vet att folk sitter där nu och bara vill lägga en sjukdom i taga för att vi ska dra. 48, Diala. Är det något som... ni gjort som ni har ångrat? Massor. Ja, det är väl. Säkert är det bara inte att komma på något. Nej, jag kan inte heller på. Men ja, alltså, jag skulle säga att ja, det är många grejer, men det är många så här små grejer som säger fan varför betedde jag mig så? Varför hade jag den betoningen för att jag startade som så här? Varför var jag inte på det? Det håller jag med om. Alltså, det är många så små grejer. Ja, men jag tror inte det är någonting som jag har gjort mot någon eller vad som helst som är verkligen en större grej än det där som jag ångrar. Inte för att jag har gjort någonting, men
Sen nej, brukar jag också tänka att jag inte vill ångra någonting. För det är liksom allt man gör i man lär ju sig. För jag tror mycket på ödet sånt. Mm. Så allt man gör har ju ändå utformat framtiden. Så att, för en själ händer det här liksom. Precis. Next question. 47, 48, 49. Tröje jentene. Jag tror det är norsk. Tröje jentene. Jag tror det är norsk. Säger, skulle ni hellre ha ögonfransar som fingrar? Eller fingrar som ögonfransar? Alltså det blir väldigt jobbigt att ha fingrar som ögonfransar. Ja, det känns jag. Jag kan inte göra någonting. Ja, men tänkte jag ha dem i ögonen, alltså fingrar i ögonen. Vad tungt det skulle vara. Ögonfransar som fingrar. Du skulle inte kunna se någonting. Fast då skulle du ha haft bättre muskler. Jag skulle säga ögonfransar som fingrar. För att jag kunna använda mina fingrar. Ja, men då är ögonfransar som fingrar. Nej, jag kör så här. Jag vill ha ögonfransar som till fingrar. Jag kör också. Jag vill ha fingrar som fan skulle du kunna göra? Fast tänk dig. Det finns ju men, någon alltså, ni sa samma sak. Ögonfransar som fingrar. Sa du. Jag vill ha fingrar som... Nej, fingrar som ögonfransar. Jag vill ha... Ja, precis. Jag vill ha fransar här. För att... Då kan ni bara... Ja, men, nej, men vadå? Tänk dig om de här formade som fingrar är hårda, fast bara ögonfransar. Säg någonting nu så går vi till nästa fråga. Ja, nej, men jag skulle vilja ha fingrar som ögonfransar. Next question. Next question. Jag tror vi har fått den där. 50. Det är nästa sista frågan. Dra in det allihopa. Dags. Då kör vi. Det är bara lyda Emily då. Grind session. Ska vi köra en... Kör på varandra. Ska vi köra... Nej. Men vi kan köra en schysst cirkel. Ja. Fram. Jag tar stolarna. Du kör där uppe. Shit. Nu kör vi här. Gud, jag var perfekt. Kör vi. 5, 6, 7, 8. Get down on that. Grind. Oj. Måste vara på mattan nu. Okej, jag vet. Aj. Du grindas på mig. Måste ge blicken i kameran. Nej, jag kan inte. Ja. Det är sånt som är ladies like tydligen. These days. Okej. Okay. Yes. Och är det sista frågan nu? Grind Nation in the stage. Det är sista frågan. Woho! Kör vi. Vad är det för någon? Tack alla. Tack så jättemycket alla som har frågat. Det var skitkul so far. Jag har inte dragit den här än. Så får vi hoppas. Ta det lugnt nu. Ja, det är en kvar. Don't jinx it. Oj, vad den inte kommer. Ha verkligen. Nej, de väljer inte en fråga för att de ska hitta en riktig äckel fråga. Nej, men det är ändå sista delen. Det är lugnt. Vi är klara här. Vi kan nu skippa den. Ja, men vi skippar den. Eller så skippar man bara nu. Nej. Kom igen då. Fuska inte där inne. Nu. Nej! Fan! De vill att vi ska misslyckas! Nej! Vad synd det! Sorry boys. 51. Okej. Läs. Nej, det blir den här. Nej, vänta. Jag måste läsa upp det. Jag ansvarar för den här. Jag inte. Kör. Hallå, fru. Läs ut den. Är det jag? Alltså, ja. 51. Det är Ogge, men det är inte jag som ställt frågan. Det är ganska självklart. Och det är kyss varandra på munnen. Och det är... Ja, vet du fan alltså, men jag kan göra det. Varför det? Men dock så kommer folk se det här. Det kan bli stort. Jag vet inte fan. Det är skitbra PR-grej! PR-kupp. Nej, men fan. Nej. Jag drar. Eller ska vi dra? Nu drar vi. Fan, jag är lite turned down för att drar. Men okej då. Det är så. Nu drar vi. Nej. Nu är ni klara. Jag tror vi drog. Tack alla som har frågat grejer. Och tack till den personen som sa sista grejen. Ja. Nåt. Är det en till? Det är en till. Jag frågar inte med mig. Det är en till. Nej. Okej. Okay. Nu mixar de här på. Nej, men seriöst, ni fuskar. Nej, vänta. Det här är kul. Redaktionen vill packa med oss. Vill pressa ut oss. Okej, men vi kör. Vi kör. Det är 51 frågor. Nej. Vi har svar på 51 frågor. En ny regel, 52. Få är innovativa. Vi kör 52. Nej, men vad blir det nu? Få är innovativa. Blir det samma igen, då är det verkligen... Nej, men det får inte bli. Det är nej, men herregud. Det kommer inte bli samma. Ja, okej. Jaha. Okej. Ann frågar, vilken dialekt är er favorit? Härma. Jag är så jäkla dålig på det här. Favoritdialekt. Från Dalarna. Från Dalarna. Tycker du det är roligt? I love music and you know... My, you know, like you look really good då. What's up, howdy? Hallå, ni lyssnar inte. Jag gjorde Dalarna. Han körde Barbados. Han körde Dalarna. Okej, det var bra. Vi kör också Dalarna. Mer än så måste jag. Dalarna. En person, du först. Ska du gå den och skyden då? Va? Gud, ja, men det är vänjans mål, det är en förgrening. Ansiktet blir spettekaka. Annorlunda när du snackar. Vet du vad det betyder? Ska du gå den och skyden? Skåne? Nej.
Nej. Jag heter Dalla. Ja, Skåne. Okay. Skåne. Skåne. Spettekak. Skåne. Är det väl spettekak från Skåne? Ja. Ja, jag är dålig på det här. Så. Felix, förutom bra, du kan det. Ja, men jag har en tendens att inte kunna prestera när det är på. Kör lite. Nej, men jag tror jag ska ta min classic British. British English. I don't think it's a dialect. But it's a way of talking and speaking British, and I think it's a really nice thing to do. Thank you. You're really good, dog. Thank you, bro. No, fucking swats! Get the fuck out of my fucking house! Okay. Cunt. Okay. Wanker. Oh my gosh, okay, stop. Hej då allihop, tack så jättemycket för alla fina frågor. Är vi klara? Nu har ni väl förhoppningsvis lärt känna oss lite bättre, ja, tycker jag. Ja, det är väldigt mycket bättre. Hallå, det är väldigt hemskt att vi drog den där. Jag får ångest. Ja, det är synd. Men tack så jättemycket. Vi tack till Metro, eller Metro, som man säger. Metrodis. Metro. Var med i det här programmet. Tack så väldigt kul. Tack till er. Thank you for us. Tack till alla andra. Ha det bra allihopa. Puss och kram. Peace out. Last 20 out.